Ja. God vänner. Kolvringen small ju. Men. Jag ska försöka. Nej. Om en tån så vannar. Så. Den är. Nu går kolvringen i den där spåret igen. Lugnt och fint. Jag tog den avbrytna kolvringen och så tog jag en mejsel. Och så filar jag upp det där spåret. Så nu filar vi och slipar vi det här lite grann. Bara lite försiktigt. Så det blir mjukt och fint, så inga skarvkanter är det. Och sen skaffar vi en ny kolvring. Och så fixar vi den där cylindern. Där. Och sen lagar vi sågen. Knacka lite nya packningar och så vidare och så vidare. Och sen gasande huskarna vidare. Och varför visar jag sånt här då? Varför säger jag inte bara att är det slut? Jo, därför att det är inte slut. Det är inte slut med motor. Förrän det är slut med en motor. Och det mesta när det är slut med en motor, då är det ju där, när det är vevaxel som är av eller liknande. Men då går det ju fortfarande att renovera motorn. Den ska ju ha exploderat och jävligt då, innan det är riktigt, riktigt slut med motorn. Så är det. Men nu ska ut skogen. Tjo!